Hej och välkomna till XYZ-skolan på webben. Du hittar fler av våra lektioner på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Den här lektionen heter 5.1 vinklar och vi ska börja med att prata om vridning. Vridning kan mätas i grader och här har jag en interaktiv gradskiva. Och då ser ni längst ner ett blått streck med en grön liten kula på, den som jag rör på nu. Inte riktigt än, men nu. Sen under det så ser ni ett annat blått streck med en grå kula på. Och nu ligger de på varandra, då har de inte vridit sig jämfört med varandra någonting. Men om jag drar den gröna uppåt så kommer den att vrida sig ifrån den med grå kula på. Och om ni tittar på den inre skalan som är ritad här uppe, så ser ni att den börjar på 0. Då har de vridit sig 0 grader ifrån varandra. Och nu har de vridit sig 10 grader i förhållande till varandra. 20 grader, 30 grader, 40 grader, 50 grader och så vidare. Och om vridningen sker ett kvarts varv, det vill säga hit upp, så säger man att vridningen är 90 grader. Och ett halvt varv är då 180 grader. Och om jag nu kunde fortsätta vrida den så skulle jag kunna vrida den ett helt varv runt. Och då blir det 360 grader. Ska vi ta och rita en vinkel, tänkte jag. Vi kan rita en vinkel som är 80 grader, säger vi. Det spelar ingen roll hur stor den blir. Rita någon bara. 76 grader blev det. Då kan det vara bra att känna till lite olika begrepp som har med vinklar att göra. De här två strecken som sticker upp här, de kallas för vinkelben. Den där lilla böjen där som man ritar för att märka ut vilken vinkel det man menar, det kallas för båge. Och sen spetsen där vinkelbenen möts kallas då för vinkelspets. De här begreppen är bra att kunna när man pratar om vinklar så att ni förstår vad jag menar. Okej, vi kilar vidare. Det finns olika typer av vinklar som olika namn. En spetsig vinkel är en vinkel som är mindre än 90 grader. Och här ser ni ett exempel på en vinkel som är spetsig. Den är 25 grader och är mindre än 90. En rät vinkel är exakt 90 grader. Och här nere ser ni en rät vinkel. Och man brukar inte skriva ut där då, utan då ritar man en sån här hake istället för en båge som man gör på andra vinklar. Och då signalerar den haken att aha, det här är en rät vinkel, alltså måste den vara exakt 90 grader. Sen finns det som kallas för trubbiga vinklar. En trubbig vinkel är större än 90 grader men mindre än 180 grader. Och här ser ni exempel på en trubbig vinkel som är 125 grader. Till sist så en rak vinkel är exakt 180 grader och där den sista vinkeln är rak. Är det så att ibland kan det vara lite svårt om man ritar själv kanske att se att man har ritat exakt en rak vinkel och då kanske man behöver skriva ut 180 grader också. Sådär, här har jag ritat massor med olika vinklar och de ligger lite huller om buller upp och ner och på sidan och sniskan och så vidare. Och nu ska vi ringa in de olika vinklarna med olika färger. Så spetsiga vinklar ska vara blåa. Börjar man försöka hitta de spetsiga vinklarna. Och en spetsig vinkel skulle ju vara mindre än 90 grader. Här har vi en som är mindre än 90 grader. Den är spetsig. Här har vi en till som är spetsig. Där har vi en som är mindre än 90 grader. Här uppe har vi en också. Och bredvid ligger en till. Här nere har vi en. Och här har vi en. Så jag har missat någon nu. Ja, det visar sig snart. Trubbiga vinklar ska vi ringa in med rött. Trubbiga vinklar skulle vara större än 90 grader men mindre än 180. Och här har vi en vinkel som är större än 90 grader. Så den måste vara trubbig. Här har vi en till.
Den måste också vara trubbig. Här har vi en trubbig. Och där. En till. Och den här ser ju nästan ut som 90 grader faktiskt. Men eftersom den inte har någon hake här så antar vi att den där också måste vara trubbig. Här har vi en trubbig till. Det ena vinkelbenet i och för sig är lite kort, men det gör ingenting. Det är fortfarande vinkeln emellan vinkelbenen som räknas, och den är trubbig. Där har vi en trubbig till. Och kvar borde det då nu bara finnas de som är räta och som skulle ringas in med grön färg. Och de är väldigt enkla att hitta, så de skulle vi kunna börja med egentligen. Det finns ju en hake på alla de vinklarna. En sån här vinkelhake. Där har vi en rätt till och där har vi en rätt. Mäta vinklar då. Hur gör man när man mäter en vinkel? Jo, då behöver man använda en gradskiva. Och det viktiga då är att man letar rätt på vinkelns spets som finns där, vinkelspetsen. Och sen ska vinkelspetsen placeras i det lilla hålet som finns på gradskivan. Lite svårt att göra på den här tavlan, men lite enklare för er sen. Ja, sådär. Sen så sticker ju vinkelbenet ut åt det där hållet. Så då ska vi lokalisera var nollan är någonstans. Och den är där, den yttre skalan. Sen har vi alltså 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 grader. Är den där vinkeln. Och då skriver vi 70 grader i vinkeln. Där kan vi sudda bort. Så tar vi nästa. Sen att vinkelbenen sträcker ut så åt andra hållet. Men vi ska fortfarande leta rätt på vinkelspetsen som är där. Och sen ska vi placera det i det lilla hålet i gradskivan. Eller i krysset där. Så. Och i det här fallet då så får vi titta på den inre skalan, för där har vi nollan. Det nedersta vinkelbenet sticker ut åt det här hållet. Så har vi då 10, 20, 30, 40 och sen är det mitt emellan 40 och 50. Så det är alltså 45 grader. 45 grader. Då skriver vi 45 grader i vinkeln. Så. Så gör man när man mäter vinklar. Hur ska man då göra om man har en vinkel som är så här stor så att gradskivan inte räcker till? Ja, antingen så byter du gradskiva så att du har en sån här rund gradskiva. Vi ska alltså nu mäta den här yttre vinkeln. Vi ser var vinkelbågen är någonstans. Och då räcker en sån här vanlig gradskiva inte till. Så då får man ta en rund gradskiva. Men annars gör man likadant. Man placerar vinkelspetsen i korset på gradskivan. Oj, vad det var svårt där. Ja, sådär något. Och sen så får man då titta på ett vinkelben här. Och så får man titta på skalan. Då är 0. Då har vi 10 grader, 20 grader, 30, 40, 50. Och så gör man sig runt. Tills man kommer börja närma sig det andra. Då har vi 200 grader. Och sen har vi mittemellan 200 och 210, så det är 205 grader. 205 grader är den där vinkeln. Nu kan det ju vara så att man inte har en sån här rund gradskiva. Och då får man ta en vanlig gradskiva. Men då får man mäta den andra vinkeln istället. Ska vi se. Där har vi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 155 grader är den. Den här vinkeln alltså. 155 grader. Och då kan man ju lista ut hur stor den andra är. För vi vet att ett helt varv är 360 grader. Så då kan vi räkna ut att vinkeln då är 360 grader minus 155 grader. Och det är ju då 205 grader. Så, då har vi fått träna lite grann på att mäta vinklar. Men hur gör man när man ritar en vinkel då?
Jo, då gör man så här. Vi säger att vi ska rita en vinkel som är 60 grader. Då bestämmer du dig för ett sån här skärningspunkt i ditt räknehäfte på i ditt rutmönster. Och sen så tar du din linjal och så drar du ut ett streck från den skärningspunkten. Sen tar du din gradskiva. Därför där du satte punkten ska nämligen bli vinkelspetsen. Och vinkelspetsen ska ju ligga i det där lilla hålet på din gradskiva. Eller i korset där. Lättare sagt än gjort här på tavlan, så där ungefär. Och så skulle vi rita en vinkel som var 60 grader. Då får vi börja här borta, där har vi... Oj. Byta till penna också. 10, 20, 30, 40, 50. Där har vi 60. Och då gör vi så att vi sätter ett streck där. I häftet. Sen tar du bort gradskivan. Och sen så drar du med linjal från då vinkelspetsen upp till ditt streck. Sådär. Nu har du ritat en vinkel som är 60 grader. Och för att visa det också då så ritar du en vinkelbåge för att visa vilken vinkel det du har mätt. Och det är ju viktigt att göra det, för att det här är ju faktiskt också en vinkel. Gäller att ha det i åtanke. Det är den där vinkeln som vi har ritat och den är 60 grader. Så, avslutningsvis så ska vi prata om sidovinklar. Och till höger om texten där så ser du ett exempel på sidovinklar. V1 och V2 är sidovinklar. Och vad är det för speciellt med sidovinklar då? Jo, de delar ett vinkelben. Det här vinkelbenet har ju de tillsammans. Sådana vinklar kallas alltså sidovinklar och tillsammans så är de här 280 grader. Så V1 plus V2 är alltså 180 grader. Och det har man nytta av i vissa fall när man ska lista ut en okänd vinkel. I figuren där under så ser du vinkeln V, känner vi inte till. Men eftersom vi vet att den här vinkeln och V är sidovinklar till varandra, så vet vi att de tillsammans ska bli 180 grader. Så V plus 50 grader ska alltså bli 180 grader. Och då måste ju alltså V vara 130 grader. För 130 plus 50 grader blir 180 grader. Det var sidovinklar. Och det var allt för den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Tack och hej!